Lisa Lindström har under 13 år byggt upp Doberman. Företaget utvecklar och designar digitala tjänster. Namnkunniga är kanske då Svenska Dagblad SVT Play. Och det senaste är då skyltsystemet för New Yorks tunnelbana, vilket är då en fantastisk framgång måste jag säga. Bolagen har för närvarande cirka 60 miljoner i omsättning i Sverige och drygt 50 anställda. Men bolaget ser som sagt en raskt ökad efterfrågan och internationalisering. Hur gick du från att vara en duktig innovatör till att bli en företagare? Var det ett långt steg att ta? Nej, men jag tror så här. Jag vet inte riktigt när den brytpunkten hände egentligen. Utan jag tror att någonstans så växer du in i en roll där världen utanför säger, nu är du en företagare. Det är ingenting som du själv hittar på, utan du jobbar på helt enkelt. Och sen så börjar du få frågor om att, men Lisa, du som är en entreprenör, eller kan du komma och prata här om hur man driver bolag? Och då har liksom omvärlden projicerat sin bild av dig som en företagare. Och nu så ska vi ha en liten fanfar för alla våra medaljörer och ge dem sen efter det en stor applåd.